min tunga att lovsjunga hjälten som på korsets tand. För oss blödde lit och döde som ett kudlöst offerland. Han i skriften efter skriften nu i ära träder fram. Han förgjorde vad vi borde och blev vår rättfärdighet. Han avvände vårt elände för bort tid och evighet. Han förvärvde att vi ärvde ljus och frid och salighet. Vi förlossas, ormen krossas av grunden och dödens mat. Nu är bunden från den stunden att är sonen underlagt. Nu är helat vad vi felat och Guds nåd till ljuset bragt. Komna unga, mål och sjunga faderns makt och härlighet. Och kan bära sonen nära för så stor barmhärtighet. Prisa anden som vid handen leder oss till salighet.